Glenn Glensam och jag rapporterar att det är kaos i stan. Har du något att säga, Glenn Psykopat? Ja, jag är Glenn Psykopat och det är kaos i stan. Så jag föreslår, jag har med dig frysboxarna och äter lite glass. Hej då! Hit med pengarna! Hålla med! Hit här! Hit! Ge hit bilen! Aldrig! Borde ha tagit tunnelbanan! Det var allt!